Jag vill bli brandman, alltså brandkvinna, och jag vill känna att jag har gjort en god nytta för att rädda folk, så jag inte struntar i dem. För att typ vilja lov och så, det kan vara skönt att ta lite ledigt, men jag vill också få rädda folk. När jag blir stor skulle jag antingen vilja jobba inom finans eller bli diplomat. Jag skulle vilja bli arkitekt när jag blir stor, för jag tycker att det är väldigt kul att få sitta och rita. Ja, jag siktar väldigt mycket på forskning. Det skulle vara jättespännande att jobba inom grundforskning. Jag är skolkurator, som jag älskar skolan. Det är därför jag vill vara i skolan. Ibland till exempel om jag inte förstår vad min lärare vill förklara för mig och hela klassen, så behöver jag liksom det förklarat så att jag vet vad jag håller på med. Jag tror jag behöver mer prata mer svenska och stava. Alla elever ska känna sig trygga i sig själva. Visa empati, vara fortsatt nyfikna och vara flexibla för det framtiden har att möta. Och känner att jag duger precis som jag är. Då måste vi möta dem där de är, och inte förrän du visar det här genuina intresset så kommer du få med dig eleven.